Så, nu är vi i Järfälla, där jag gjorde mitt kinsrekord. Nej, så vi ska upp på vår högsta topp idag. Hur känns det? Ja, jättekul. Det känns jättebra här faktiskt. Ja, och vet ni, vi ska göra höjdrekord, eller rekord på vad vi ska ta, tre. Vi har bara lyckats med två. Ska du twista om man ska göra det? Kom, nu är det sista toppen här. Vad heter den här då? Hummelmora tror jag. Hummelmora, alltså själva kommunen. Ja, Järfälla. Järfälla, vadå koll? Vart vi åker? Det är svamp, mycket svamp då. Och så säger hon så här, vad heter det, att du... Alltså, jag ger samlag till den som kan fixa det. Fy fan, jag bara garva så här. Intressant. Ger du någon samlag? Ja. Nej, det var nu. Nu är vi väl så. Jag börjar bli rädd. Vi är ute i ordet. Jag börjar bli rädd. Jag filmar det här. Jätterädd. Nej, vi går in här. Rakt in här bara. Det känns roligt att gå så här. Stockar och stenar. Kom igen nu! Tystnad tagning. Han bakar bättre, det tycker jag. Ja, vi får ingen vildmarkschans här uppe och skrålar. Ska hitta värsta punkten, du håller på att skriva. Det är typ kraftskiva. Du får lägga på så här, direkt in musik. Ja, håller på att skriva. Äppelpinne. Ja, det blir tyst för första. Nej, vad sträckt han tar den. Nej, den är här, Madde. Han har tagit den. Fy fan. Jag snodde den. Första plats. Det måste göra märket i beviset. Skyddat enligt lag. Han tog den. Typ med twistan först. Ja. Första plats. Ja, jag såg den här pinnen, satte mig på den. Jag hoppas det inte lyckas illa om din. Ja, du såg den. Jag kände det inombords då när du såg den. Mycket bra. Ända tills jag märkte att vi är 72 meter från fulla personer som inte kan vara tysta när vi håller på och filmar här. Så att... Betyg där. Etta. För jag tycker det här drar ju ner alltså. Ja, det här är etta. Så att jag säger, det här är ju... Jag ger det här det lägsta någonsin. Det här blir 0,5. 0,5, det var för... Minus 5. Mm. Det ska alltid vara värst. Kom igen, ge nu minus 10. Nej, men den får en etta plus. Mm. Nej, det får fan 0. Wow, Järfälla! Sämst! Ja, här med fan. Så nu ska Twist, vad trodde du vi skulle göra? Klättra som fan, jag kunde, vi har ju gått så här, jag skulle ha foppat off nu på mig. Försök inte klättra nu på det här. Nu jävlar. Helvete! Ja, men ner. Det är för dårar att åka med. Ja! Ja, har vi klart det? Får jag ta pizzan?